En blick över Solvalla travbana där banomläggningen pågår för fullt. De har inte kört tävlingar sedan 7 juni, så arbetet har fortgått i närmare en månad nu och ska fortsätta åtminstone 2 veckor till. Marcus Stjernström, banmästare på Solvalla. Till att börja med, hur tycker du arbetet går här på Solvalla? Ja, men jag tycker det går bra. Vi rullar på, inga som krånglar, utan allt flyter på som det ska. Enligt tidsplan? Ja, absolut. Till att börja med, när väntas det vara klart? Runt 20 juli skulle jag tro. Och det är väl trav den 30, om jag inte minns fel. Så det verkar lugnt. Vad gör man de 10 dagarna mellan att banan då är klar till att tävlingarna sen väl ska starta? Då vattnar vi ganska mycket, tror jag. Men det ska vi göra och preppa ordentligt så att det inte blir allt för löst. Men lite löst kommer det nog vara, men jag hoppas inte det. Vädret här i Stockholm har varit ganska så torrt här den senaste tiden. Hur mycket har det spelat in i ert arbete den senaste tiden? Nej, det har väl inte spelat så stor roll. Det hade inte gjort något om det regnat, men det är inget som har påverkat något direkt, utan det är lugnt och fint. Den främsta skillnaden jämfört med hur det var tidigare, om du drar det lite kvickt? Det är väl att det är ett säkerhetsspår runt hela banan och brunnare flyttade, och en stödmur kommer vara längs med ytterkanten runt hela banan också då. Och kommer luta lite från doseringen så att vattnet rinner över doseringen i kurvorna lite mer då. Vad innebär det här? För som jag förstår det så är det ett nytt material dessutom. Vad innebär det för banans beskaffenhet? Ja, det är ett nytt material som jag tror på, och det är lite mindre procenthalt med glimmer i jämfört med tidigare. Och arbetar man rätt med det så tror jag det kommer bli jävligt bra. Glimmer, förklara vad det är för någonting. Lera. Om vi till sist, du är en ny banmästare här på Solvalla, får man ändå lov att säga. Hur känns det att kunna egentligen börja din tjänst med en sån här pass stor banomläggning? Det känns ju jäkligt bra, för då kan jag ju köra på mitt sätt som jag tror på. Och med en helt ny bana, så det tror jag kommer bli jävligt bra. Jag hoppas det.